Okej, så här då. Mm. Nämn band som säljer mer t-shirts än skivor. Anti-Noah League. Mm. Misfits. NoFX. Farm. Suicidal Tendencies. Inspired Carpets. Carter. Mm. Nämn band som säljer fler klockor än vad de säljer skivor då. Paolo Mendonça gjorde en klocka faktiskt med Swatch. Man utvecklade tillsammans med dem. Den sålde. Artister ska inte knacka för att de kommer bli helt värdelösa när de kommer ut från avgiftningskliniken. Exakt, alltså om man börjar skjuta hårs, då måste man ju sluta skjuta hårs. När man slutar skjuta hårs, då blir man helt glad och high on life och värdelös som artist. Ja, men det är som Brett, Suede Brett. Ja. En ganska bra rockare i ett ganska bra band. Mm. Som rätt som det dyker upp i de här färgglada tröjorna där det står Just Say No med stora bokstäver. Just det, och så ler han från scenen och klappar händerna i takt och skriker Good evening Sweden, it's great to be back. Alltså det är en sak att Karin är Sverigevän, men en Sverigevän som är high on life, det är där vi måste sätta ner foten. Det är där vi måste dra gränsen. Det är skillnaden det. Alltså som James Brown, 40 år utan knark. Jättebra. Sen blir han 66 år gammal. Vad är det? 32 år efter Sex Machine. Då börjar han ta massa PCP och jaga sin fru med ett muskudunder över tre delstater. Alltså det är inte funk. Det är inte funk. Det svänger inte det där alltså. Because over on the right hand side of the stage, that's my right hand side of the stage, we have a young gentleman who's come all the way from Detroit, Michigan this evening. Fellow named Brother Wayne Kramer, and he'd like to do a song for you. He'd like to do a song for you. He'd like to do a song called Ramblin' Road. Oh,
en del ersätter ju faktiskt knacket med smöret. Som Marco Pironi och Blix av Angel. Blix har ju blivit något av industrirockens bantabjörn. Mm. Eller Boy George är ett typexempel på det. Han la av med heroin och började med margarin. Alltså en dag så gick han in och sa, nu får jag slut med heroinet, ge mig margarinet. Jag vill ha 3S för allt det här tjacket. Och det kan man ju göra. Det är ju ett sätt att sluta på också. Att bli väldigt tjock. Han var ändå bäst. Han var ju så här tjock och bra. Han skrev den där I Still Dream Of, vet du vad det heter, 77. Den handlar ju bara om att käka middag. Det är imponerande. Fast han var ju så låst att han försökte ragga upp en av sina döttrar på en middag för ett par år sedan. Men han kallade Carney Wilson för That Fat Chick för han glömde bort vad han döpte henne till. Ja, fast Elvis med Human Cheeseburger, han var ju mannen som startade precis allt. Han gjorde mer för tjocket i rocken än vad både Donnie Wahlberg och Jimmy Osmond har gjort tillsammans någonsin. Kenicki, de hade en fet. Daniel Lanois. Det finns rätt många tjocka i rocken, men det är få som har gjort någonting bra utav det. Alltså det finns någonting bra om att vara tjock i rock. Ja, men Los Lobos, Mavericks. Mannix. Mannix är ju sånt, ja. Mannix är ju, de är bara större och större och bättre och tjocka precis hela tiden. De andra är bodycount. Tjocka, Per Ubermannen, tjock. Fatboys. Fatboys, tjocka. Carl Cox, tjock. Definitivt. Biggie Smalls, NRBQ-mannen, Monsters of Shock. De
De har inte jag sett. My name is Ken Weaver and I come from El Campo, Texas. Oh. I'm a veteran of the internationally renowned El Campo Rice Bird Marching Band. And I haven't been to a barbershop since 1964. And I'm so happy to be here. I like to engage in astral perversion. And my fondness is to be sucked off by ringtail fruit bats while engaging in oral erotic relationships with homosexual aardvarks and bathtubs full of lukewarm jello and late night motel plate job slurp circles and jello orgies. Oh, I was asked to show my personality in 30 seconds. I'll look for it. I had it a minute ago. No. I must have left it at home, I think. The other night, I wanted to fill my pain with life. I grabbed myself a bottle and I started drinking wine. I thought pretty soon I'd be feeling fine, but I couldn't. Oh Lord, I don't know why. I pulled out the bottle and I whipped out my pipe. I stuffed it full of goodies and I gave it a light. Aha! I smoked and I told, and after a while my heart was nearly broke because I couldn't. Hey, shit, I don't know why. I threw down the pipe as pissed as I could be, and I gobbled up a mound of STP. I waited 30 minutes for my body to sing. Yeah, I waited and I waited, but never felt a thing. I motsats till Mannix, det man vinner i chock kan man förlora i rock. Du menar så där? Robert Smith är ju ett typexempel på det. Alltså Robert Smith, han blir tjockare och tjockare och skivorna säljer sämre och sämre. Så för Kjol storhet har inget med Fat Bob's aptit att göra? Nej, Fat Bob's storhet har med Fat Bob's aptit att göra. Så är det.